Alltså det där var typ det bästa åket jag åkt i hela mitt liv. No problem, plenty of snow. Droppa. Vi ska åka in mot fjällkedjan. Från riksgränsen ner mot Kebnekaise. Det är 18 maj så det skulle vara coolt att hitta puden så här sent på säsongen. Wow. Helt fantastiskt. Jag droppar då. Alltså, jag skulle säga att det var nästan bättre än jag hade trott. Hur normala är de här förhållanden den 18 maj? Jag tror aldrig jag sett det. Inte på 30 år. Eller typ tidigt 90-tal. Vilket jävla åk, hörni. Droppa! Långt och det är brant såklart, men jag tror inte det är något. Gluggen har hittat en riktig knivskarp bränna här inne. Men vi ser inte insteget, så vi kommer nog flyga upp och kolla. Ja. Känner du det känns? Det här kommer nog bli... I vi så kommer det bli en 10 av 10 rating. Snö så kommer det bli liksom en 7 i vår snö. Jag kör! Kul det där var ändå. Nu har jag lagt en titansköld runt pastavattnet. 10 minuter till. Nu kör vi. Okay. Midnight sun. All right. 3, 2, 1. Drop it! Whee!